dialoghåll där som är på andra platsen. Evelina Göransson med Andersson och Reva Sajt. Medelkant och så har vi då Tanja Holmen och bakom fjärde. Där avgång, ja, 9 poäng så här långt. På en andra plats än så länge. Där bakom har vi då Evelin Andersson på en tredje